Vi försöker att sitta ner framför läktarna så att våra betalande publik kan se våra kombatanter. Vi försöker sitta ner på golvet framför läktarna, alternativt sitta på läktarna. Sitt ner på golvet framför läktarna. Försöker sitta ner på golvet framför läktarna så att våra betalande gäster kan se våra kombatanter. Vi får gärna stå upp på kortsidorna. Vi kan stå på kortsidorna. Men på långsidan framför läktaren så sitter vi ner i så stor utsträckning. Man får stå upp på kortsidorna. Men vi sitter ner på långsidan framför läktaren. Thank you.